Vi tänkte förklara lite grann och ge lite tips och råd hur man kan göra och pröva om det är så att ens MakeyMakey av någon anledning inte verkar fungera. Och det finns ju många olika saker som kan vara trixiga med MakeyMakey. Om vi skulle bara gå igenom några av de vanliga problemen man kan ha. Så en första problem, det är ju till exempel om den inte har någon ström. Ja. Hur tar jag reda på om den har ström eller inte? Det bästa är att titta på baksidan. Så borde det finnas en liten röd lampa där. Så om jag kopplar in den nu så ser man den röda lampan. Den där. Om den inte lyser så får den ingen ström. Och får den ingen ström så fungerar den inte. Nej. Så ett enkelt sätt är att bara plugga i och ur den. Och det kan man ju också pröva på olika USB-portar på datorn. Det kan vara så att någon USB-port på datorn inte fungerar. Och att pröva med en annan kanske gör att det fungerar. Andra problem, det kan ju vara till exempel om man har kopplat in sladdarna rätt. För man behöver ju sluta en krets från det ena till det andra. Och om man då inte har med jord till exempel. Ja, om vi nu glömmer jord så får vi ingen krets som kommer från mellanslag till jord. Så då fungerar den inte. Utan det behöver vara en sluten krets. Ja. Det kan också bli lite knepigt om man har många kablar inkopplade samtidigt på MakeyMakey. Att det blir någon form av glappkontakt eller olika typer av delar av metallen går emot varandra där man inte hade tänkt att de skulle göra det. Och det kan ju såklart också göra att den inte fungerar på det sätt som det är tänkt. Mm. Andra saker man kan fundera över och pröva, det är att se om alla olika delar av MakeyMakey funkar. Och det ser man ganska tydligt när man startar den, för det är ett grönt mönster som lyser upp med LED-lampor. Så om jag nu kopplar in den här så kommer ni se hur det lyser upp med grönt. Och på det sättet talar den om att alla olika delar av MakeyMakey är igång. Så om det ändå inte funkar, vad kan det vara för fel då, Nils? Till exempel på den här knappen som vi har byggt, kan vi titta in. Har vi satt ihop den på rätt sätt? Till exempel så kan man ha gjort så där. Att man har satt båda krokodillerna på samma metall. Och då trycker man hela tiden på mellanslag och det är inte så hur man vill ha det. Och det kan också vara så att den helt enkelt inte rör vid aluminiumfolien alls. Och att det av det skälet inte funkar. Att det helt enkelt inte leder ström. Så det kanske lättaste där är att följa alla sladdar och leta sig igenom sitt bygge och se vad det är som verkar vara fel. Om det ändå är så att det inte funkar så kan det vara så att det är någonting i datorn som är lite tokigt. Och det som visar sig vara det vanligaste felet just i datorn, det är om man har ett särskilt program som man har tänkt sig ska vara igång. Och så är det inte det, utan det är något annat program som ligger i förgrunden på datorn. För då när jag trycker på en knapp, då är ju den knapptryckningen registrerad i fel program. Så att kolla att man har rätt fönster uppe i datorn, det är också ett bra tips på felsöka. Så det var väl ungefär de viktigare grejerna man kan titta på för att ta reda på vad det är som kan ha gått galet när man inte får sin MakeyMakey att funka.